är vackrast, vi är bäst. Vi är de som vinner mest. Hästen, hästen, hästen. Hej, Christian Kåsesøl, bäck i Vita Hästen. På fredag 13 oktober är det match i Himmelska Lundsalen mot Modo. Kom och stött oss. Sikre din billett på vitahesten.se og kom opp og hei. Vi ses i Himpa på fredag.